Hej och välkomna till Den som skrattar förlorars Champions League-special. Man kan väl säga att det är matchen före matchen på lördag. Mm. Jag och Andreas ska battla lite Liverpool mot Tottenham, så får vi se hur det går. Glöm inte att prenumerera på vår kanal Newplay och ge oss gärna tummen upp om ni tycker att det här var kul. Men ja, nu kör vi. Nu åker vi. Vad gör man när Liverpool vinner Champions League? Stänger av PlayStationet. Ja. Det är kul. Ja. Programmet presenteras av Come On. Vilken är ortenkillens favoritfisk? Vet jag. Abore. Vem är mest förkyld i Liverpool? Jag vet inte. Det var Rafael Camacho! Vad händer när Manchester Citys tränare andas in helium? Pep Guardiola? Inte ljud efteråt. Men det är party biter det! Hej, vad billigt! Vad hade Liverpools skyttekung döpt sin vegetariska krog till? Mohammeds sallad. Mohammeds sallad. Hade det verkligen hetat det? Givet! Mohammed Salad! I England också! Mohammed Salad! Det är så dumt alltså! Mohammed Salad! Eller vad fan ska jag säga? Jag har inte tagit sallad helt på engelska. Mohammed Vegetable. Salad? Jaha. Ändå sanslag att du inte vet vad sallad heter på i. Ja. Vem är händigast i Tottenham? Vet jag. Jan Metongen? Metongen. Det är inte ens i närheten. Ska få skämt på Jan Vertonghen och Toby Alderweireld. Han är lite lätt. Vad heter skådespelaren som fick damm i sin öl på Jamaica? Dustin Hoffman. Det tog lång tid innan jag fattade. Jag märkte det. Svag payoff på ett 5 plus 5. Ja, men vad fan, den där hör jag att det är mensas den. Och vet man inte vad sallad heter på engelska? Vart bor små gnagare? Vet inte. Amsterdam? Nej! Du är så dum i huvudet! Vilken är Preppers favoritmaträtt? Apokalops? Varför skriver norska journalister så mycket om Tottenham? De älskar ju spörsmål. Älskar de verkligen ja, spörsmål? Är det inte ett spörsmål? Vad är det? Ja, en fråga du? Unik USP hos norska journalist. Det är dumt, ja. Jag älskar det.
Varje morgon möter man då ska tidningen bara. Nej. Det är bra spörsmål. Det är så bra. Jag vet inte, inte nyhetsnät, men spörsmålsnät. Det är nyhetschefen där. Spörsmålsnät. Jag har ont i kroppen. Jag har aldrig haft så kul i mitt liv. Vad sa Liverpools tränare när man blev klara för Champions League-final? Ja, nu är det kloppat och klart. Det måste vara sämsta skämtet i det här programmet historia. Det är så jävligt. Det är så korkat. Alltså. Det är inte sant. Alltså. Inte kul. Det är ingenting där. Kloppat och klart. Okej, okay, ja, nu ska jag prata småländska. Så dumt alltså. Ja. Är du med nu? Ja. Vad sa smålänningen till bestickförsäljaren från Malmberget? Du vet inte. Är det kniva? Bra smål! Jävla nervös. Det var allt för den här gången av Den som skrattar förlorars Champions League-special. Hur tror du det går på lördag? Jag tror att vi vinner med 3-1. Ja. Tror Firmino gör 2 mål. Och Virgil van Dijk en. Ja, okej. Okay. Ja, det låter väl kanske rimligt. Som den skeptiker jag är tror jag också att Liverpool vinner. Ja, men det borde du verkligen göra. Ja. 2-0. Hur ska du konsumera matchen? Det blir med ett par vänner och ett par kalla. Ja, det är standard helt enkelt. Ja, det så brukar det se ut. Ja, ja. Kul var det här i alla fall. Vi får väl se om Champions League-finalen blir lika rolig. Om ni tyckte att det här var kul så får ni gärna ge oss tummen upp så vi vet att vi ska fortsätta med den här typen av galenskap. Glöm heller inte att prenumerera på kanalen Newplay så ni får lite notiser och sånt där härligt när vi kommer med nytt. Ni får gärna kommentera om ni har några goa skämt också så hjälper det oss på traven in i framtidens skratt. Det var allt för den här gången. Tack så mycket. Tack.